välkomna till min kanal. Det är midsommar idag. Så jag är hos mina föräldrar och familj och käkar lite jordgubbar och glass. Så låt oss ta en titt på min midsommar.
Någon som har rabarber? Jaha. Tack så hjärtligt för att ni kollade på den här videon. Så hörs vi nästa. Glöm inte att trycka en tumme upp, prenumerera och så hoppas jag att ni fick en alldeles underbar och kärleksfull midsommar. Puss puss!